Välkommen till Fredagssoffan den här den 11 oktober 2013. Jag heter Janne Persson och jag arbetar som kompetenssamordnare här på Stadskansliet i Borås stad. Och vi kör en livesändning härifrån med Bamboozer-tekniken. Och det är alltid klockan 8 på fredag morgon som vi kör den här sändningen. Och det är ju faktiskt för att vi ska sprida kunskap, medvetande om hela Borås stads fantastiska verksamhet. Vi har en sån väldigt mycket olika grejer som vi jobbar med. Idag så har jag en gäst i soffan som heter Helena Jeskeby. Och ja, Helena, du jobbar som rehabassistent här på Stadsdelsförvaltningen Väster då. Ja. Vad gör du som en rehabassistent då? Ja, jag jobbar tillsammans med sjukgymnast och arbetsterapeut på delegering. Och mina huvuduppgifter är då att jag levererar ut hjälpmedel till våra patienter. Okay. Och mycket träning då i hemmet. Ja, det är till de boende i stadsdelen. Ja, till boende och de som bor på boenden då, som vi kallas VÅBO. Ja, just det. Vi jobbar mycket med hemrehabprojektet då, att man tränar hemma. Ja, och sen har du dessutom på någonting här då, är fordonsansvarig. Du har med en pärm här. Ja, det är våran bibel. Okay. Fordonsansvarigas bibel. Ja, då har du fått lite kompetensutveckling för att klara av det här jobbet. Ja, vi har gått på utbildning i ungefär 3 dagar. Och det här projektet då som har varit ett syfte för Borås stad att minska skadorna på våra leasingbilar som de har sett att det eskalerat. Vi har en fasta massa av leasingbilar i stan då. Ja. Mycket inom hemtjänst naturligtvis. Hemtjänst och alla olika enheter och verksamheter har bilar som vi leasar. Och bara du har hand om? Hur 23 många? Bilar har hand om. 23 bilar på Väster där och det är kanske 30-tal allt som allt på Väster. Ja, hela det kan man säga runt där. Och så har vi 3 stadsdelar, då är vi snart uppe i 100. Ja. Och sen har vi alla andra bilar. Precis. Som är ute också. Ja. Och är det då alla förvaltningar har varit med på? Stadsdelarna har varit med? Jajamän, alla stadsdelar har varit med och även alla förvaltningar som har egna leasingbilar har varit med i detta projektet. Man har en fordonsansvarig på varje verksamhet. Okay. Och då som har ansvar för bilarna. Jag då själv då som har 23 bilar kan ju inte ansvara för dem allihop, utan jag har gjort som man gjorde i Dalsjöfors, utsett faddrar på bilarna då. Så det är en person som de som kör mest bilen får vara fadder för bilen. Okej, okay. Har alla en sån här pärm? Nej, det är jag som har pärmen, men de har jobbat på delegering av mig då. Jag ger dem uppgifter, bland annat vill jag ha in mätarställning. Jag vill ha att de rapporterar skadorna till mig och sånt, så att det får jag då. Och sen har ni haft hjälp av Andrea Andersson och Johan Olofsson. Stämmer. Som jobbar som projektledare lite grann, va? Det är ju de som har gett oss verktygen då för att kunna utföra det här arbetet som de kräver in. Dels att vi har fått statistiksystemet där alla skador registreras då i varje per månad. Och sen har vi fått ett forum där vi kan ställa frågor då till de här projektansvariga med olika grejer vi har fått. Okej. Vadå forum? Att vi har man kan skriva en fråga exempelvis. Och så bara, hur gör jag här med det här? Har det varit någon liknande problem med andra stadsdelar? Okay. Ja, de har gjort så här. Man lär av varandra. Precis. Lysande. Ja, lysande. Så det är det vi jobbar med mycket. Men du, det här med att skriva upp när man har backat på eller så här. Ja, det måste ju vara lite skämmigt. Och... Nej, jag menar på så att man backar inte på med vett och vilja. Utan, men det är en olycka. Och det viktigaste är att få den registrerad på grund av att då får man en motpart. Och kan ta ut den på försäkringen. Då får man bara betala. Då får man betala en massa själv. Nej, inte du. Utan det är verksamheten som betalar den. Okay. Och då blir det mycket billigare för verksamheten än att ta skadan, hela skadan i slutet sen då när vi lämnar in bilen med massor med små bucklor, för det får vi när den går tillbaka i leasingen då. Är det 3 år sedan gäller då? 3 år på de flesta bilar. Och är det olyckligtvis då en bil som är misskött ordentligt, så kan det dröja som en 25-30 000 man får i en skada. På bara en bil? En bil. Och där har du 23 gånger... Mina kollegor de sköter bilarna bra. Jag är med piskan där. Okej. Okay. Och det betalar sig ganska snabbt det här systemet. Alltså att
Ja, man säger i budgeten finns det ju inga pengar för att ta av en till skador. Så att, tyvärr är det ju så att då blir det ju andra pengar vi får ta som vi tänkte skulle ha till annat. Måste, för det finns så det att man ingen... ser nyttan av det här, att man jobbar lite extra med det. Ja, förebyggande helt enkelt. Man får eco-driving, man får förebygga att minska skadorna helt enkelt. Ja, just det. Jag tänkte fråga dig om det också, eco-drivingen där med Kai Hermansson. Ja. Det har ni kört den utbildningen? Jajamän, de flesta har fått den utbildningen. Ja, just det. Och det gäller att ligga i hela tiden och tänka sig för hur man kör. Ja, för det är mycket pengar att spara med ju mer ekonomiskt man kör. Mm. Har du någon summa hur mycket ni tjänar på Väster eller hur mycket ni slipper att betala? I dagsläget är det ju för tidigt att säga, i och med att det är först nu vi har fått det här statistiksystemet att registrera skadorna. Och jag vet inte om projektansvarig har sett någon tendens till, för nu i början så när man har registrerat alla så ser det ju inte så bra ut när vi får så mycket skador. Men vi kanske förut registrerar vi dem inte. Nej. Och hade koll på. Och i och med att ni börjar att registrera, man måste ha detta under flera år för att det ska se. Och detta hoppas ju då att detta fortsätter, att vi tar tag i detta och med jämna mellanrum samlar fordonsansvariga till träffar och så vi kan utveckla oss då. Det är ju där vi fallerar många gånger, det vet ju ni som tittar och jag, att vi kör upp våra projekt och sen så efter något år så är det borta och precis. Då har andra chefer kommit eller nya projektledare anställts och då så tappar vi organisationen. Ja, ja. Så där har vi en jätteuppgift att hänga fast vid detta. Ja. Och det får ju du garantera här nu. Mikael då. Är ju då, vad heter Mikael Johansson? Ja. Han är projektägare nu. På tekniska är han då. Ja. Så vi får ta hit Mikael till soffan och grilla honom lite. Grilla honom om något år. Ja, precis. Om han följer upp det. Det är väl lite grann lean-projekt det här. Ja, alltså. Det är ju det. Det är det som man säger. Det här har med dem börjat. Ja. Ett av deras gren kan man säga. Ja, precis. Vi jobbar ju med lean i vår stad och försöker att minska slöserier. Mm. De har väl en hel rad med olika parametrar i det här med lean. Ja. Och det kan jag se i det här med manualerna. Alla vet vad som ska göras och när det ska göras. Ta fram rutiner som alla ska vara kända av hela verksamheten. Då. Så jag läste någonstans, jag tror det var i Saxen hade man en artikel här i våras. Ja. Och där stod det att även det här med servicen kunde de missa på. Att lämna in bilen på service. Det är ju väldigt viktigt för din egen bil lämnar du ju på kontinuerliga servicer för att få i den här boken stämplar. Men gör du inte det på en leasingbil så får du ju betala det sen också när du lämnar tillbaka den. För det ska vara gjort om enligt avtal. Ja, precis. Och då kan det också bli väldigt dyrt då när du lämnar tillbaka den. Okej. Okay. Ja, och i det här projektet kan jag också se lite grann att det är hållbarhet, hållbar utveckling har vi Vision 2025. Ja, precis. Så det tangerar ju även visionsarbetet här då. Mm. Du, jag tycker att det var ett trevligt samtal vi hade här. Vi brukar ju sluta med att titta på vädret. Vi har ju inte, det är ju molnigt utanför här idag. Ja, men vi tror på sol. Ja, de har väl sagt att det ska bli sol. Ja, men vi har haft en hittills underbar höst. Ja. Du bor på landet, det blir väl långpromenader här nu? Jajamän, jag var ute och stakade runt lite igår. Så du känner stockar också? Ja, stavar, det är fint. Stavar, ja. Ja, precis. Okay. Så att, ja, vi får se vad ni hittar på i helgen. Ja. Vi tackar härifrån fredagssoffan och önskar er en trevlig helg. Ja, trevlig helg.